Hej alla där hemma. Nu har vi precis rullat 4000 km, 400 mil. Och vi är ungefär en mil ifrån Dugab Yazid, som är sista stopp innan vi passerar över gränsen till Iran. Så härifrån till gränsen har vi ungefär 4 mil, 40 km. Kommer lite översättning på persiska. بله ما امروز 4000 کیلومتر رو پر کردیم 10 کیلومتر دیگه تا هتلمون داریم که آخرین شبیه تو ترکیه هستیم از اینجا تا مرزم 40 کیلومتر فردا صبح به سلامتی به خاک ایران میرسیم و چه روز پر احساس و نمیدونم چی بگم منم همینی که اینا گفتم